Karavagsdiva och välkomna till Clark Kent. Jag tänkte säga välkomna. Just det, jag fejlade inte det. Okej, okay, vi kan göra så här. Du får gärna göra ett helt eget intro nu efter jag har gjort mitt. Okej, så vi ska säga två intron. Ja, exakt. Okej. Okay. Kör du eller? Är det du som kör introt? Ja, ska jag köra? Ja, ja, okej. Okay. Eller så var så, och skärtligt välkomna ska ni vara till ARK. Det är jag som är Martin Boom och med mig har jag... Stösa! Ja, det skulle jag ha sagt. Tjenare Marcus Nyman, det hade passat perfekt! Tjena Marcus Nyman! Oh. Men jag kan inte säga om du säger det är Matti Boom här och med mig har jag tjänare Marcus Nyman. Jo, men det vore ju jättekul. Fatta om jag skulle vara med dig och sen så skulle jag presentera dig för någon av mina vänner som du inte känner. Så bara, ja, det här är... Och så går du fram och säger, tjänare Marcus Nyman. Ja, om jag går fram och säger det. Ja, men nu kan jag inte fram och säga det. Du bara står. Skitsamma, intro bla bla. Det var kul. Vad har vi tänkt att göra idag? Berätta. Jo, du håller på att bygga på huset fortfarande. Jag ska fixa en raptorsadel och vi ska få in lite vattenledning i huset. Jep. Så vi har en vattenledning nu precis utanför här. Jag är långsam på att gå. Ja, du har inget. Ja. Och den ska in i det rummet som kommer vara här. Jag vet inte hur vi ska lyckas med det dock. Den kanske matchar bara precis kom in i ett fönster eller någonting. Jag hoppas det. Det vore jättemycket. Det jätte. Så där har vi en till dörr. Nu behöver vi en jäkla massa foundation. Så. Ja. Jag tar och bygger en jäkla massa foundation. Ska vi se om vi har råd med det. Jag har råd med... Vi har inte råd med det. Vi behöver mer thatch. Mer thatch? Ja, alltså, jag tror, det jag finns tror att du kan ju hugga träd också med snabba sigor direkt. Bara genom att slå på dem. Och då hamnar den ju i dens inventory direkt. Men jag vet inte om det är lika effektivt som att hugga med en pickaxe. Det kan jag inte svara på. Har vi inte... Det är fiber i varenda låda. Jag vet, det är så mycket fiber. Vi måste hitta någonting som man gör fiber av och få bort lite. Ja, okej. Okay. Vi hugger aldrig fiber längre. Eller det kan vi inte ens... Det kan vi inte ens välja, det hugger du gör. Okej, men jag behöver faktiskt fiber nu, så att jag tar lite. För att jag ska göra en raptorsadel nu. Jag behöver mer fiber, så jag tar min pickaxe och går ut och hugger. Fast först måste jag dra ut allting ur snabba sig. Ser du att den här är genom hela huset, eller? Ja, oj! Det ser ut som en sån här trofé som man har på väggen. Ja, nej, vad sorgligt. Ja, du måste ha ju liksom typ put her down liksom. Ja. Okej, jag har gjort en sadel nu. Har du? Yes, ska vi se hur den ser ut. Hur kommer jag in i den här? Där är accessen. Titta. Den hade thatch på sig. Åh, så jäkla snabb. Jävlar! Den kan hoppa också. Ha. Coolt va? Grym. Springer du inte ett litet varv här? Okej, okay, vänta. Jag kan visa. Så här springer jag utan att hålla in liksom stamina. Shift. Ah. Men när jag tar på shift så bara... Åh, jävlar! Och sen bara... Whoop. Under täfen också. Testa. Jag kan dra över dig. Nej, det är för att du väger för mycket säkert. Testa så är jag för tung. Okej, okay, jag ska lägga av lite grejer. Sådär. Du är för tung. Okej, okay, nu fan ska vi åka. Let's go! Yeah! Åh, jäkla snabbt alltså. Den är skitsnabb. Jävlar, den kan typ trickjumpa grejer. Kolla här, vi hoppar upp på den här. Åh, hoppa över honom! Hoppa inte ner för berget bara. Okej, vänta, jag ska hoppa över igen. Åh, shit, han fes. Okej, let's go! Har du klarat det? Ja! Den ser jag hoppa upp all. Nej. Okej, man glider av sen lite. Här har vi en snubbe. Jag hoppar på honom. Det är sköldpadda, man borde kunna stå på honom. Nej! Man kunde nästan ju.
Jag ska se om vi kan göra skåp. Åh, jag gick upp en level! Gött. Ska vi se. Oj. Fan, jag kunde nästan stå på. Yes, den här vill jag ha. Okay. Oh! Alltså, vi borde göra sport. En sport där man så här poppar över olika grejer. Wow, jag var där på att träna ner. Ah, kan jag backa? Ja, ah, han kan backa. Hoppa bakläs. Oh! Nej, jag kunde nästan hoppa på mig. Okej, vänta. Jag står där inne. Kolla i väggen nu. Vänta. Åh, oh, jäklar! Så kommer dina tår fram. Ser du ett huvud plocka fram där uppe? Ja, där. Åh, oh, lilla Robert. Okej, tack så fan. Du har också ja, jobbat. Du ska få se vad jag har gjort här nu, Markles. Ja, ah, vad har du gjort? Du ska se här. Vänta, sätter dit en... Där. What? Large! Ja. Åh! Åh, det är 30 slots! Härligt! Där finns det plats för lite mer. Ska vi kanske lägga in typ allt fiber här eller någonting? Ja. Tumlarna var skit. Fiber, fiber, fiber. Fiber, fiber, fiber. Hjälp till här. Och fiber. Åh. Det är platt, känner jag. Så. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så. Finns något fiber kvar i någon låda nu? Nej. Den är tom. Och där är trä. Okej, men då kan vi göra det här till en thatch-låda. Thatch-låda. Thatch, thatch. Det är faktiskt det jag ska ut och hugga nu. Mm, ska jag... Men om du hugger lite thatch, då kan jag hugga lite trä då. Ja, det är bra. Vi måste... Oj, okej, du tog den. Perfekt. Mm. Du gör en trälåda nu. Så... Trälådan är längst till vänster. Ja, jag kanske ska döpa dem. Ja, det kan vara bra, ja. Yes. Trälådan version 2. Var till Sigurd? Sigurd, nej! Var är jag? Där nere igen! Vad gör hon där nere? Åh! Var är det? Där? Alltid! Sigurd ska få lära sig en läxa. Oj. Du ska väl inte döda? Åh, alltså det låter så jävla gutt om man dricker. Jag har lust att gå och dricka vatten verkligen nu. Jag har lite vatten här. Har du lite vatten? Åh, vilket thatch man får! Ska jag sätta två... Mm. Jag vet hur jag ska göra. Vi ska göra så att det ser likadant ut på båda sidorna här. Ska jag sätta dit några storage boxes på mot sidan? Ah, jag gjorde det. Det. Hur sitter den? Den sitter där. För jag hade två redan gjorda så jag tänkte att det kan jag lika gärna sätta ut dem då. Och den sitter emellan. Så. Nu är vi Sigurd här. Okej, vi tar all sten. Oj, jag kommer inte kunna röra på mig. Sten i den här. Eller har vi en låda som heter stenlådan? Jag tror inte det. Fiberlådan, trälådan, nej. Men... jag kan inte röra på mig. Alltså, men nu ska vi se till att försöka hugga lite trä och thatch. Så ja. Att vi kan bygga något ställe som vattnet kan komma in i då. Exakt. Det borde vi. Typ en toalett eller något. Ja, det är väl så grymt. Jag måste bara äta alla bär som Sigurd tar på sig. Yes. Jag vet inte om man måste mata djuren. Tänk på ens... Stackars djur aldrig får någon mat. Ja. Ah, gött att dricka vatten. Lasse spetsnäsa. Ska jag hugga lite trä med dig kanske?
Ska vi bara testa med raptorn och se ifall ifall den kan hugga trä bra. Så jäkla snabb den är alltså. Oj, den kunde bara slå sönder trä. Den samlar inga trä. Den kan bara slå sönder. Okej. Okay. Jävlar, sprang du. Oj. Hör du mig dåligt nu? Nej. Du blev lite robot där ett tag. Jag vet inte vad som hände. What? Vänta, kan jag köra den här? I am Megatron. Fungerar Nej, eller jag vet inte. Antingen så var det bara en väldigt dålig imitation av Megatron, eller så funkar det inte. Nej, men alltså varje gång man behöver inte göra bra sån ifall det pajar. För om det där är paj, men däremot hörde du mig normalt så alltså, lät det säkert skit. Det var nog det jag gjorde. Men det var kul att du försökte i alla fall. Ja, det var värt att försöka. Sigurd, vad är du? Jäklar vad den alltså försöker. Nej, jag vill inte rida Sigurd. Ett tips, en knapp som är bra när man ska hålla koll på djuren är visselknappen där man väljer. Så om du hoppar av den där och så siktar du på snabba Sigurd eller vilket djur du vill ha. Mm. Och så klickar du på asterisk-knappen bredvid Ä. Den. Oh! Då kan du välja liksom stanna, attackera det här targeten, neutral, passive och sådana saker. Men kan jag välja vad whistlen ska göra eller whistlar jag på den? Du whistlar det här på den så liksom... Ja, nu ska jag bara ha med mig till exempel Lasse Spetsnäsa här. Så då klickar jag på den och kollar på honom och tar whistle follow one. Då är det bara han som hänger med mig. Ah. Så det är ju nice. Så man vill ju inte springa runt med alla djur hela tiden. Nej. Men om jag bara går in på den normalt och väljer follow, då är det väl bara det här djuret också som hänger. Ja. Men det här liksom, då slipper du gå fram till dem. Du kan stå på avstånd och sikta på dem och sen vissla så. Jaha, så man behöver inte stå nära dem. Man kan bara... Nej. Så du kan till och med, om du skaffar en kikare sen, så kan du stå på riktigt långt avstånd. det var det att göra där. Avsnånd, sa jag. Vad trodde du jag sa? Ja, det finns många teorier. Ja, visst, jag har ju fått levelat upp. Nej, ja. Det är Sigurd som har levelat upp. Okej. Okay. Ja, då måste du sitta på den eller gå in på den. Jag gick in på den. Så, jag drog weighten där. Däremot kanske jag har levelat upp också. Nej. Nej, men snart levelar jag upp. Alldeles strax. Lasse Spetsnäsa. Så. Oj, du hade ju ganska mycket grej på dig redan. Mm. Ja, det måste vara berries. Jag tar äter berries nu. Det finns länge anledning att de har dem på sig, liksom. Nej. Om det inte är så, man måste mata dem. Men jag kan inte tänka mig det. Då skulle de ju dö så fort man loggar ut. Ja. Eller så fort man loggar ut, men alltså efter ett tag i alla fall. Hugga lite. Går du att hugga thatch nu då? Ja, jag ska bara lägga in trädet jag hade på Sigurd. Så. Och sen lägger jag lite fiber i våran fiberhylla. Jag har hittat de träden som är bäst att hugga i alla fall. Det är de höga, inte de tjockaste träden, konstigt nog. Utan det är de höga palmerna. De får jag typ 100 trä för varje gång jag hugger dem. Oh, det är bra. Ja, och där gick den sönder. Jävla Sigurd gick in i huset. Jag kommer inte ut på grund av Sigurd. Vi får göra en liten inhägnad åt alla djuren så de kan vara med. Ja, nej, jag tror Sigurd kommer trä ner. Nej, okej, bra. Skulle vi inte haft en extra platta av balkong där tror jag den skulle trä ner. Nu ska vi se. Do not move. Jag vill bara disable order following. Nu är du står bara, va? Ja, okej, bra. Jag behöver inte ha med henne. Det blir bara jobbigare. Det finns ganska mycket träd i närheten ändå. Okej. Okay. Jag har med mig Lasse Spetsnäsa i alla fall, för trä väger så mycket. Du kan ju bara ha 100 trä på dig typ och sen... Ja, exakt. Men thatch väger inte så mycket, så att för mig gör det inte så stor skillnad just nu. Nej.
Jag skulle vilja stänga av PvP på servern, men jag har inte hittat det här kommandot heller. Kan vi slå varandra? Ja, vi kan slå varandra och kan också slå djuren. Så det är tråkigt när de fastnar i typ ett träd och man ska slå bort trädet och sen missar och träffa djuret istället. Ja, det är så. Det blir ju inte, så djuret blir ju inte arg på det, konstigt nog. Men det är ju tråkigt om man skulle ha ett litet djur och sen slår ihjäl. Ja. Dags för gammal. Wow! Såg du hur snabbt det blev mörkt där, eller? Ja. Du tänkte på det precis när jag sa det med, eller? Ja. Det är bara slocknad. Det var som om någon släckte ljuset. Ja. Det är konstigt alltså. Och jag levlade upp bara för att jag tog gammal. Jag visste att det är där. Nu fan. Nu är det, gammaldags. Jäklar vad det var. Det bara puff. Vart? Ja, direkt bara. Konstigt. Så ser 42 movement speed. Vad hungrig jag har varit idag. Jag har fått äta flera gånger. Menar du i Ark eller verkligen? Ja, i Ark. Jag ska ta ännu mer weight. Hallå, vad fan? Varför hänger du inte med? Vad är jag för level nu? Jag är level 13. Ja, jag är snart uppe i din level. Jag är level 16, ja. Get to my level. Nej, jag menar jag ska get to your level. Det är egentligen jag som borde get to your level i höjd. Liksom. Du ska bli mycket längre än vad jag är. Ja, jo, jag är några våningar högre. Hej, det är en sköldpadda som går runt på vårt hus. Är det? Ja, det är inte så snällt. Tänk om vi skulle gå runt på hans hus. Hans skal. Ja, vi hade inte gått runt på hans hus. Lite trä till mig. Älskar du det? Jag bara... Oj, min pickaxe är slut. Vad behöver jag? Jo, en sten. En enda sten. Så gick jag bara plocka en på stranden och gjorde en pickaxe. Det känns bara så dumt. Bara så lätt att göra grejer liksom. Oj, jag slog på lådan. Det var inte så smart. Fatch! Fatch! Jag kom två. Vet du vad jag vill göra? Jag vill gå och hämta våran säng nästan. Ja! Jag läste i kommentarerna att det var någon som sa att vi har ju bara gjort en sleeping bag. Ja. Ah. Och den kan man spåna i liksom en gång. Sen så går den sönder tydligen. Gör du en säng? Har du en säng däremot? Då kan du spåna i den hur många gånger som helst. Ja, okej. Ja, det var ingen idé att ha den andra ändå. Vi kämpar så mycket för den alltså. Ja. Men jag tänker att använder man inte en säng för att... Eller som... Nej, man behövde visst inte sängen. Eller man behövde inte sovsäcken för att göra sängen. Man, jo, jag tror man bör det. Ja, men du behövde ha lärt dig den, men du behöver den inte. För... Ja, så kan det vara, ja. Mm. Du måste ha lärt den, men inte... Bör inte i crafting recipe. Okej, jag lägger över den där. Vart ska vi ha hide? Det kan vi ha det här. Vad ska vi ha här idag? Vet inte. Det här ska i alla fall vara stenlådan. Jag ska göra en till sån här stort skåp tänkte jag. Stort skåp? Ja, som vi hade. Ja, det måste du göra. De var ju skitbra. Kan man stapla dem på varandra? Ja, det vet jag inte. Det kanske man kan. Jävla wood. Jag har väl lite thatch. Jag tappar bort mig helt. Det är så här, lagga till lite så att jag flög tillbaka, vet. Det händer ju så typ en gång per avsnitt eller någonting. Och det är så här, bara jag försvann helt till ett annat ställe så jag har ingen aning. Jo, nu vet jag vad. Okej. Vad så himla disoriented. Jag kommer tillbaka. Yes, har du mycket slash nu? Jag har 5 stacks. Nej, 4 stacks hela och lite mer. Okej, men jag tar och men då kan vi bygga lite väggar kanske. Då. Det kan vi nog göra för man behöver inte extremt mycket thatch behöver man inte. Nej, men det var foundation vi skulle göra kanske. Ja. Okej. Sen kan man vinkla. Ska vi se bara hur mycket foundation behöver.
Foundation behöver... Yes, jag level upp. Där. Okej, okay, vi behöver 80 wood, 20 thatch och fiber 15. Ska jag få placera lådan där? Så. Där! Jag gick upp i level. Okej, okay, vad ska jag levela upp? Alltså, weight är ju bra, men jag vill ha lite health. Ah, kan inte... Jag får se för att gå till... Alla de här lådorna borde ligga nära varandra. Mm. För att nu kan jag nå fiberlådan. Ja, okej. Okay. Jag tar fiber först, jag har ju sett. Och så... Ja, för fiber är lättast. Ja, och sen får man ställa sig här i mitten av alla kister. Sen tar man ord. Okej, okay, men... det var så mycket vi fick gjort på det här avsnittet, hörde du? Oj, det var inte alls så mycket vi tänkte. Nej, men... jag har gjort några stora lådor och jag kan göra saker i nästa avsnitt. Ja, och. Och? Alldeles strax. Kolla, kolla. What? Yeah! Woo! Vi hann med att göra nästa rummet. Ja. Ja, det är snyggt. Det är snyggt, nu måste jag väl dricka lite. Ja, men ja, nästa avsnitt så gör vi det vi sa att vi skulle göra i det här avsnittet. What? What? Oh, du sitter fast i träet! Träet räddar mig! Vad gör du? Jag vill rädda mig! Jag förlorar inte ett enda liv! Du sitter i trät och hugger i trät. Ja! Jag gjorde det du gjorde förut. Du vet, så här, bara hoppa runt som jag inte tänkte att... Jag tänkte inte på någonting. Så bara hoppade jag medan jag sprang. Så jag kunde inte vända mig i luften. Och så flög jag bara rakt ner för balkongen. Landa i trädet. Förlorade inte ett enda liv. Och jag huggde ner trädet och överlevde. Alltså, så dumt det här såg ut. Du satt och hoppade i träet. Oh my god. Ah, vad kul. Vilken tur du har. Så jävla tur. Sånt jäkla bra avslut på det här avsnittet. Okej. Okay. Tack för att ni kollade i alla fall. Vi hörs nästa avsnitt. Ja, vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Hejdå. Hejdå. Ska jag göra... Ja, jag ska... Mm. Precis. Exakt så där du beskrev det. Du beskrev det så jävla bra. Så nu kan man gå ut hela vägen.